Nu tänkte jag prata lite grann om lådagram som är ett sätt att beskriva spridning på ett observationsmaterial. Och lådagram kan se ut till exempel så här. Och vi ska kolla lite grann på vad man kan läsa ut ifrån det där. Sen så småningom ska vi också kolla lite grann mer på hur man både läser av och hur man skapar ett eget med hjälp av GeoGebra. Ja, så det här är alltså ett exempel på ett lådagram där vi har någon spridning i vikt på någonting. Det man kan se i det här lådagrammet är ju att det är alltid som en låda i mitten så här. Typ. Och så är det linjer ut åt varsitt håll. De här linjerna ut längst ner här är alltid det minsta värdet. Så i det här fallet är det minsta värdet 11. Och längst upp är då självklart det största värdet. Det säger 27. Det man också kan se på det här, det är ett en linje mitt i lådan, eller mitt i, men någonstans i lådan. Det är alltid medianen. Medianen, och den är i det här fallet 18. Sen har vi två saker till, och det är slutet och början på själva lådan. Och den nedersta där, det är nedre kvartil. I det här fallet är den ju 14. Och den andra är då såklart övre kvartil. Som i det här fallet är 20. Så alla de sakerna kan vi läsa av i de här lådagrammet. Och lådagrammet är också uppbyggt så att av observationerna, nu vet vi inte hur många det är, så ligger alltid 25% i varje del av det här lådagrammet. Det vill säga, det här är ju en del. Det här är en del, det där är en del och det där är en del. Det är fyra delar alltså. Det betyder att 25% av alla observationer ligger i varje del. Sådär. Så man skulle också kunna säga att den här linjen i mitten är ju P50. Det vill säga percentil 50. Den här nedre kvartilen är ju P25. Och den övre är ju P75. Om vi kopplar till percentiler som vi pratade om förra. Största och minsta har ju ingenting med percentilerna att göra. Så vi kan ju ta reda på lite saker här. Till exempel så skulle det kunna vara så här. Ja, men vad är variationsbredden? I det här lådagrammet. Ja, det är ju skillnaden mellan största och minsta värde. Det vill säga att det största värdet 27 minus det minsta som är 11. Alltså är variationsbredden 16. Vad är kvartilavståndet? Ja, det är ju övre kvartil minus nedre kvartil, alltså 20 som är övre kvartil minus nedre kvartil som är 14. Alltså är kvartilavståndet 6. Så alla de sakerna kan vi ju se i ett lådagram. Så det ska vi ha med oss när vi kollar något exempel här. Vi har ett lådagram som visar resultat på ett test i en nutidsorientering som ser ut så här då. Hur stor är variationsbredden? Ja, variationsbredden var ju från längst upp till längst ner. Alltså största högsta resultatet var 26 minus lägsta som var 4. Alltså är variationsbredden 12 poäng. Medianen, det var ju linjen i lådan. Den är ju på 17, alltså är det 17 poäng. Bestäm kvartilavståndet, det var ju från övre kvartil,
till nedre kvartil, alltså 20 minus 13, alltså 7 poäng. Hur stor andel av eleverna hade 13 poäng eller mindre? 13 ligger alltså här. Då ska vi alltså kolla den här delen. Och då sa jag att det var 25% i varje del, 25 här, 25 där, 25 där, 25 där. Alltså betyder det att det är 25% som hade 13 poäng eller mindre. Hur många elever hade 17 poäng eller mindre om det var 32 elever som skrev provet? Ja, 17 eller mindre, det är medianen neråt, det är alltså 50%. Och då vi vet att det var 32 elever totalt, alltså det är 50% av 32 elever. Alltså hälften av 32. Och då är det ju 16 elever. Alltså måste det vara 16 elever som har 17 poäng eller mindre. Så det kan vi se i lådagrammet. Sen ska vi skapa ett eget också. Jag tycker inte att ni behöver göra det för hand. Det finns i boken hur man gör. Men vi ska göra det i GeoGebra. En maskin med ett bageri, ja det är samma som förra här, med några limpor. Och så kontrollväger de och så har de fått de här olika. Nu ska vi skapa ett lådagram med de där sakerna i GeoGebra. Så vi går in. Nu ska vi in på kalkylblad till att börja med. Vi ska skriva in alla värden som vi hade. Och det här känner ni igen en del som vi gjort förut också. Flera av kapitlen. Början. In alla värden. Vi markerar. Sen igen. Vi går på den här uppe. Nu ska vi inte välja två variabels regressionsanalys utan vi ska ta en variabels. Då kommer det fram ett histogram här. Men det här kan vi välja. Vi vill inte ha histogram. Vi vill ha boxplot, lådagram. Så det gör vi. Och då ritar den upp det. Vårt lådagram. Så här kan vi ju se att minsta värdet är 796, största värdet är 804, medianen är 800, övre kvartil 802 och nedre kvartil 798. Så gör man när man ska rita upp det i GeoGebra. Så nu har vi kollat både på det och så har vi kollat på hur man läser av lådagram när man har fått det uppritat.